Marcus Johansson, får jag fortfarande kalla dig ny i laget? Ja, lite ny är jag väl fortfarande, men ett år och ett SM-guld har man ju trots allt fått, men ja, lite ny är man ju. Ja. Vad ser du på den nya säsongen som kommer? Ja, det ska bli skitskoj, mycket nya killar, det är ungt och det är riktigt bra lag känns det som, det ska bli skitkul. Mm. Hur känner du dig själv? Styrkan och uthålligheten bättre? Ja, det känns som det. Det känns riktigt bra att vara på is igår. Det är pigg i benen och det känns faktiskt bra. Det är en fantastisk säsong i fjol med debutera, man får säga så, i A-laget och spela junior-VM och allting. Är det något man kan ta med sig till den här säsongen, tror du? Ja, det är klart. Man lär sig av allting man gör och det lär sig mycket på junior-VM och man lär sig när man var med här och enda match och lyssna och se på er äldre som har varit med länge och det man lär sig varenda dag. Mm. Hur länge har du varit i Karlstad nu? 3 år har jag varit här. Så du känner dig väl hemma? Ja, det känns som hemma nu. Det har gjort ganska länge faktiskt. Okej. Okay. Bästa dagen? Solsken och kaffe på stan eller? Nej, det är hemmamatch. Välkommen. Tack.